Det tar ni nivåse! Stryp ut dem. Nej, nu bara... Fy. Håll där nu då! Vad säger du? Va? Låt Roger prata. Nord, låt Roger prata. Upp och stå! Oj, bra! Snyggt! Tillbaka armen! Ja! Nej men, han kan ju inte få ett poäng där. Det är inte sant. Ja, ja. Nej, men det var för sent. Men 14 sekunder är väl inte för sent. Ja. Fan. Jag säger att matchen var uppe och ute redan. Nästa match för att man tar B, då kommer vi köra.